Så der, nå er vi tilbake. Tjena. Tjena, tjena. Oi, snyggt, sexigt. Varför har vi två verkbencher? Vi har den och Anders. Jag går och fiskar. Så är vi och kolla. Vänta. Kolla i ugnarna. Nej, de sakerna behöver vi kanske. Ugnarna. Ja, jag har gjort lite. Den kan jag lägga där. Nu går jag upp här. Va? Byggde jag trä här? Yes. Jaha. Det var ju fint. Vi behöver staketer. Jag satte dig två stycken. Tre stycken staket. Okej, men jag går och fiskar. Ja. Ja, jag byggde en pilbåge och du byggde en fisk. Nej, ska jag. Hur bygger man en fisk? Man tar en vanlig fisk och sätter dit en robothjärta. Och sen en antenn så kan man styra fisken i vattnet. Nej, ska jag. Fan, vad fräckt. Nu ska vi ut på äventyr. Och bygga upp ett lag. Pokémon. Nej, jag missade fisken. It's you and me. Och dunanananat, nej, Pokémon. Jag sjunger på engelska nu. Kom här fisken, du ska bli min. Kom här, jag är inte farlig. Nej. Jag är absolut inte farlig. Jag ska inte bara sätta tänderna i eller någonting sånt, alltså det är ju... Det är orimligt! Det är du och jag, Pokémon, nej. Jag har ingen... Nej. Det roligaste är att fiskespöet håller i sig nu. Jag tror inte man behöver göra... Jag tror inte man måste göra om igen. Eller fiskespöet. Man inte göra det mer. Jag tror inte det. Och jag kan stå här och... Försöka få såhär seed medan jag fiskar. Kul. Fast det börjar bli natt nu så att... Ja, men då kan vi ju sova i våra fina sängar. Ja. Nu har jag... Fast jag har inte råd med bröd. Och... Inte råd med bröd. Nej, jag har inte råd med bröd. Men du säger unge. Förlåt. Massa trägo. Va? Har inte jag hört om det där någonstans mer? Nej, men vi har ju ändå gott om trä överallt. Typ. Typ. Kommer du upp eller? Nej, jag hade inte tänkt det. Du måste läsa på skylten så står det också. Trollalalalalala. Hade jag väl också fisk? Eller fisk? Kött? Men jag har ändå 27 stycken porkchops. What? Och 4 kyckling. Va? Men... Kolla vad du ser. Ge mig lite då. Okej, du kan få 5 stycken. Ja, gud. Så, gud. Kolla här då. 4 kyckling. Oj. Jag har 17 stycken kött. Nej, just 2. Men här måste vi bygga typ staketen upp dit och sen... Det här blir fult. Jag vill inte ha staket hela vägen hit. Men kolla. Det ser ju asigt fult ut. Ser inte... Men varför tog du bort löven härifrån då? Jag har inte tagit bort några löv. Det var löv här. Jag måste sätta dit dem där. Så! Men... Hallå, hellre att vi har staket uppe vid sängarna istället än för här behöver vi inte just nu. Nej, jag vet, men... Och det här trät då, varför har det stått lite här trät? Vadå? Ser inte att det är ett annat träd. Vänta nu, det ringer någon. Du får underhålla dem så länge, vänta. Ja, som sagt. Hugo och jag träffades på en helt random fucking server. Hörde man Hugo prata? Nej men, jag hatar Hugo egentligen. Nej, jag skojar. Nu kommer han nog. Ja. Vad sa jag?
Ha? Jag sa att hittade. Vadå? Jag sa att jag hatade dig. Och sen sa jag att jag skojar. Och sen sa jag att du kommer nog snart. Och sen kom du. Okej. Okay, ska du bygga en tillgång upp? Nej. Nej, det ska jag inte. Men det roligaste är att jag måste avsluta videon. Det var väl kul. Okej, andra att han försvann. Men om han inte gjorde det. Ja, han försvann. Men i alla fall, hej då!